Hallå mina vänner, jag hoppas allt är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra, för jag har fått jäklig, alltså sjukt bra all right, sjukt bra nyheter av er alltså. Jag kollar, alltså, som, ni, alltså, som ni vet så kollar alltid igenom kommentarerna på, på alla mina Youtube-videos. Jag, jag försöker svara så många jag kan, men jag ser alltid till att försöka hjärta, hjärta de flesta. Liksom. Men jag kollar alltid, i alla fall igenom alla kommentarer, typ speciellt också, så här, på videos som typ Forza, Minecraft eller typ så här, Fortnite när jag frågar, frågar grejer. Liksom, för då är extra, extra nice att kolla kommentarer. Och speciellt i såna här tillfällen. För vad var det, typ så här, 7, 6, 5, 4, alltså ett gäng avsnitt sen så körde vi en wheelspin. Och vi låste upp en bil, alltså. Right. Och jag fick... Alltså det var en helt vanlig bil, jag tänkte inte så mycket på det. Men när jag har läst kommentarerna så har ni sagt att det där inte var en vanlig bil. Utan alltså i mina ögon så låste jag bara upp en vanlig bil i Forza. Alltså verkligen. Men det är den här raken, vart har vi honom? Jag tror det var någon på F här borta. Vi får se, vi får se, vart har vi honom? Jag, alltså jag, jag har inte ens brytt mig om att... Jag, alltså jag visste inte ens om att jag hade den här bilen. Liksom. Det var typ så... Ni fattar, så, så obrydd var jag. Men det var den här bilen! Den här bilen! Crown Victoria Police Interceptor, antar att det står. Exakt. Alltså en 2010 Ford. En civilpolisbil i Amerika. Och jag vet inte om ni ser, men den är gul. Och det betyder att den är legendary. Och vi fick den i en wheelspin. Men den kostar typ 25 000 i, i vanliga butiken. Men det går inte att köpa den i vanliga butiken. Som jag har fattat det så är det enda sättet att få den här bilen genom att Köparen i... Auktionshuset? Eller... Oh my lord, du skojar? Nej vad nice! Eller som vi gjorde, få den en wheelspin Vad kan man göra här Oh my lord! Åh oh, nej, du skojar? Åh oh, nej vad... Ey vad sjukt ändå! Nej vad nice mina vänner! Ska vi dra på någon true? Vänta, vi måste, det här måste ju... Det måste vara någon som har gjort en Police den här Det måste vara någon som har gjort en Police den här Find new designs Ja, oh, jag sa ju det. Första som kommer upp. Alltså där har vi det. Här Jäklar. Alltså den här bilen, det sjuka med den här bilen dock, i att den säljs tydligen för vad, typ 5-6 mille i auktionshuset. För att det går inte att få tag på den. Men den, det är ju bara en vanlig jäkla Ford polisbil. Men det är ändå en Ford polisbil. Och tänker att man är amerikan, man vill ju lätt glida runt i en sån här. Alltså ni fattar ju. Så att den går alltså legit för 5 mille. Så jag tänker, Vi ska köra jag vill bara testa den lite och sen så ska vi sälja den. Alltså jag är inte dum i huvudet. Jag vill ju ha 5 mille istället för den här. Alltså det är en nice bil, absolut. Men det säger. Här... Jag menar... Fem mille i Forsa, fem mille. Okej, okay. så vi ska försöka sälja den Förhoppningsvis blir vi av med den Men det låter ju taskigt att bli av med den men alltså Jag menar vi fick den gratis, alltså jag fick den gratis Jag visste inte ens om att jag hade den och vi får fem mille för att sälja den Ni kan ju inte klara, alltså ni måste ju hålla med om att det är ett bra val För jag menar det är ju nice, alltså åh nej men den är asfet Jag vill inte sälja den, jag skojar bara Kan vi inte få fem mille på något annat sätt? Den är asnice, skojar du med mig? Va? Okej okay. Kommer inte, kommer inte ut på lite vanliga vägar Mina vänner det här förtjänar like alltså Välkomna till, till, ett, till ett nytt avsnitt i alla fall Idag så vet ni vad vi gör och jag hoppas ni, jag hoppas ni trycker på like -top. Jag uppskattar det för väldigt mycket Alltså vad är det för motor man har satt in den här? Det här är ju någon sjuk, hör ni den här? Det låter som en Ferrari alltså Det låter ju ditt typ som en V10 alltså, som sitter i den här bilen och bara F... Jäklar alltså vi är uppe i 300 av den här bettan Ärligt talat dock Den här kan vi nog drifta med den här kan vi drifta med mina vänner Jag skojar inte, ser ni vad som händer här just nu? Är det någon annan som ser det här? Gå upp på fyran Är det någon annan som ser vad som, drift med polisbil, hallå? Jäklar alltså Hade det inte varit för att vi redan har en sjukt bra titel till den här videon så hade det lätt varit drift med polisbil som varit titeln alltså Då hade vi dragit in alla volvo-raggare alltså Jäklar vilken bil! Nej, alltså jag är kär nej på riktigt det här är <laughs> jag vill inte sälja honom! Nej, jag vill inte sälja honom. Jag önskar att jag var live nu så att jag hade kunnat fråga er i chatten ifall ni tycker jag borde sälja honom eller inte. För det här är ju en nice bil alltså. Kolla, så du står i du med den här, Alltså va? Han är sjuk! Han är ju sjuk alltså. Jag tycker jättemycket om den. Kan man... Kan man inte använda sirener? Är det någon som vet hur man kan använda sirenerna Jag försöker trycka på tutknapparna. Men inget tänder. Det kanske går, jag vet inte. Alltså wow! Mina vänner. Jag vill inte sälja den. Men det är ändå fem mille, alltså. Det är fem miljoner det rör sig om. Det är ändå stora pengar, för att vara ärlig. Alltså. Det är ändå riktigt stora pengar. Kan man inte göra om typ en 240 eller nåt i en polisbil? Vore inte det nice om man kunde fixa det? Jag hade blivit glad för det, alltså. Kan man göra det, eller? För i så fall så skulle kännas okej att sälja den här. För vi kan fixa en schysst... Schysst Volvo snutbil istället liksom Men jäklar vad härlig alltså den var riktigt nice att köra, Det var riktigt så här alltså den var nice! Det var inga konstigheter, den kändes bra, den flyger på snabbt, den har bra axel, den har bra motor, den har bra tune Den har bra driftingmöjligheter, kolla de här snubben. ska vi sätta? Okej, okay. vi gör så här. vi säljer den Men Innan det så ska vi sätta tre stjärnor på den här driftzonen, alltså jag skojar inte ens, alltså. vi ska göra det Tre stjärnor på driftzonen med en polisbil, alltså gud Jäklar, vi måste ta en bra thumbnail-bild på honom också, alltså, vi kan inte bara sälja dem utan att ta 223 000 fick jag på den här, alltså jag fick fyra skillpoints där, alltså va? Okej vänta, jag backar lite där Jag kommer in lite skevt Okej, kom in, fin en bra Fin en bra kurva Okej, här har vi den <laughs> Alltså jag älskar den här bilen mina vänner Jag gillar att Forza lägger in så här sjuka, sjuka bilar som här, alltså det är såhär det är kul Fatta vad roliga videos, För alltså, ifall jag hade haft vänner så hade jag lätt kunnat köra runt i Forza med den här och så här ja. Göra roliga avsnitt med Cops and Roberts alltså Så det, det hade varit nice alltså Det hade varit, det hade varit riktigt soft Okej, okay, Great Skill chain 103, alltså 100 Inte det där tre, det är ju nytt Personlig Bästa men inte tre stjärnor du skojar med mig Här sätter jag 130 000 jäkla polisbil, okej okay, vi var fett nära Sätter liksom 130 000, eller 120 000 en polisbil Ja, oh, jag kommer inte in i zonen, skit också Okej, okay, backa bak Backa bandet, back, it back. back it up, upp, backa upp det borde ju gå från polis tuta dock. Det borde ju lätt gå från polis-tuta, spelet, för bilen. Kan vi, vilken är det man... Hur är det man tar en... Nice car? Nej men vad händer, nu sitter vi Hur tar man bilder på det här spelet, alltså? Nej, jag vet inte. Ja, jag har ingen aning. Uh, view perks. Okej, okay, jag ska kolla, finns det några perks i den här bilen förresten? Det finns weekend Toy, ni ser inte för min facecam täcker. Uh, och min facecam täcker basically ingenting för det var bara skittråkiga saker. Um, så ni vet man, det är alltid värt att kolla, kolla vilka skills en bil har alltså Men det här var... Det här var inget speciellt alltså Så att det som är speciellt med den här bilen är att det är den bästa bilen i spelet Det är typ ACD som är speciellt Alltså jag älskar Okej, okay, låt oss sätta tre stjärnor på den här brytskåran nu Let's go! Och sen så, jag, jag vill kolla vad de säljs för En grej jag är lite orolig för är att det är några som har skrivit att uh, Man kan sälja bilar för 20 mille Men för att kunna sälja dem för 20 mille så måste man ha... Ah uh, nej, för mycket! Då måste man typ ha låst upp såhär så att man har sålt 50 000... Designer. Ja, ah, där kommer jag tappa den. Ja, ah, jag failade den eller hur? Eller? Ja, ah, vi har inte fått nog med payment. Men man måste såhär, sälja 50 000 downloads på en Siptunes eller något. Jag vet inte om man ska fixa det eller 5000, va? alltså, det var något sjukt. Ni fattar. Så att jag måste kolla upp det här för jag tror inte jag kan sälja den för 20 mille ifall den skulle vara värd det. Så att i så fall det är typ maxgränsen jag kan sälja den för 5 mille. Varför faktiskt inte driftsonen? Hallå? Jag ber, jag vill bara få tre stjärnor med min... Feta, feta jäkla Ford polisbil Åh oh, jag gillar den här bilen alltså, jag gör det Jag gillar den fett mycket Bara så jag måste kunna få lite drift där var det perfekt Då är det tre stjärnor där det blev det Driftzone, bästa, tre stjärnor Ja men det är ju för jävla härligt Okej, okay. um, det är ju en grej jag undrar, alltså en grej jag på riktigt jag behöver hjälp av er Jag har ju typ såhär 30-40 stycken sånna här brädor kvar i Forza Varav typ vissa är såna här brädor Alltså jag, jag, ifall det är någon som vet, hjälp mig, jag, behör, jag är en desperat man Den här brädan typ, hur ska jag få den? Jag ser... Är det där ett hopp eller? Kan man hoppa på de här stenarna? Är det det man ska göra? Ah men kolla, man kan hoppa på den här stenen va? För jag, alltså jag, jag lovar, det finns jättemånga sådana här konstiga brädor lite här och där Som är liksom så här. Nej. Eller kan man hoppa på sig. Det? det där ser inte ut som Jag åkte ju rakt in i Bettan För det finns jättemånga sådana brädor Typ så här, vissa på hustak, vissa på typ sådana här pelare här, så här, Stonehenge Alltså sådana grejer, Så här random locations Det där kan gå att hoppa på va? Visst kan man hoppa på det här för man kommer in lite bättre? Kom igen! AAAAAH! Jag den. Hej! <laughs> Jäklar vad sjukt! Okej, okay, vi fick den det var värdigt slut för den här polisbilen alltså Den här polisbilen har levt ett kort men riktigt nice liv Alltså riktigt nice liv Det enda vi behöver göra nu bara ta en thumbnail på den uh, Och sen så är vi good to go alltså Jäklar vad nice den är alltså Åh oh, jag kommer sakna den mina vänner Jag kommer sakna den så mycket alltså Det känns så tråkigt alltså Det känns verkligen det Kan vi inte exploda den? Jag, jag vill kolla på hela bilen Nej Även känns, det känns fett tråkigt mina vänner här kommer... Nej vad sjukt! Kolla x a, -E -A. Ofta x -A -E -A också funkar. Jag, jag gillar det, jag gillar det. Uh, Okej, okay, men vi byter bil då. Hoppa in i vår första bil vi har. Hoppa in i den där. Uh. Just det, jag ska göra det. Påminn mig om att jag ska modda om våran uh, elbil. Det vill jag göra. Uh, start auction. Va? Nej, vänta, backa, backa, backa. Backa. Va? Polis Aventador? Va? Tre mille? Va? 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 Den blinkar! Fyra mille för att köpa det med en gång? Va? What? <laughs> Vad är det sant? Varför? Varför finns det här? Varför? Ska vi köpa en polisanvändardoll, mina vänner? Ska vi köpa lite polisbilar, eller? Fin Hur många fler såna här polisbilar finns det? Vi måste ju kalla en jäkla det här är ju asfett! Jäklar mina vänner! Okej, okay, start auktion i alla fall. Nu, nu känns det inte lika hemskt att sälja polisbil. Jag kommer sakna Det kommer jag utan tvekan. Men det känns lite bättre. Det känns lite bättre att göra, okej? Okay? Vart tar vi honom? Uh, Ford. F... Alltså jag bläddrade till fel sida av... Uh, jag har för, för mycket bilar. Förut hade jag mycket färre, då var det mycket lättare. Jag tror jag har typ 300 bilar något nu alltså. Där har vi en. Nej vänta, innan jag startar auktionen. Jag vet inte ens vad de kostar. Jag, jag måste kolla vad de kostar. Search Cars. Uh, make ford Crown Victoria, vad ligger de på? Vad ligger en vanlig Crown Victoria på? Uh, 4,7 ligger buyout på. Den här ligger på... Men Highest Bid, folk budar inte så mycket. Kolla den här, det är bara 3 mil på budet. Men våran är mycket snyggare de här sketna. Kolla den här, den, här liksom, den är ju i C-klass. Det här är S2 med någon ful vinge. Varför man vinge på en polisbil säger jag? Men oh, jag vet inte vad vår bil kommer att bli såld alltså. Clickbait Patrol! Ah oh, shit! Spring alltså. um, Jag vet inte, Har, kommer vår bil bli såld för 5 mille liksom? Startbid 4 mil det är ingen som budar på den. Men Vi gör så att vi lägger ut honom för, ja men säg 4 mil Får vi 4 så jag är nöjd alltså. Där. får vi 4 så jag är nöjd faktiskt. Alltså jag är det. Det går inte att säga någonting om det. Och så alltså, start... Nej vänta. Starting price på... Ah, 3,5 hade jag velat ha alltså. Jag vet inte ifall jag kan ge mig med 3 mh som starting, eller? Jo, det kan vi. Säg att, vi, säg att den hamnar i budkrig på, till 3 och går upp till 3,5. Då är jag nöjd. Så vi lägger vi får 3,5 till 4 så jag är fett nöjd, okej? Okay? Förhoppningsvis blir den såld direkt. Tvekar på det. Men det är ändå S2-klass. Vi lägger in 100 000, vi pimpade med rätt mods. Vi pimpade med rätt tune, med rätt design. Så att den, den är ju rätt, de andra är fel. Fattar ni vad jag menar? Alltså ni var hopp hoppas ni förstår vad jag menar. Men typ de andra vi såg på auktionshuset, de var ju såhär sketna med någon konstig... såhär... står sheriff på den här. Oh, Åh, det här för något? Nissan. Oj oh, jäklar vad fräsch! 278 000, inte så dyrt ju. Men det är såhär, det är inte så jätte... fräscha. Åtta... Har de 8C sen. Jag visste inte det. Åh oh, jäklar. Oh, jag är inte är på att köpa den här. Har vi en 8C? Jag tror inte det. Jag hade lätt plockat tänderna. Ni vet att jag skulle 8 eller Alfor nej här är edition också, va? Satan vad fräsch. Jag har ju fula mods på den och fula däck och skit men alltså det var ju... Något att se, Galter reverse Nice. Men, men alltså de andra hade verkligen inte de där rätta, rätta grejerna på påsen ni fattar vad jag menar. Jag är så ledsen att jag missade den här Apollon. Den här apollo ni får hade kunnat få köpa den eller får den i forza shoppen. Det Hade varit en dröm alltså. 20 mille ligger den på, alltså va? Jäklar. Och där är inte ens... Åh! Oh! Vår wow, Victoria! Den såldes! Någon har sålt den! De har sålt den! Den såldes! Fyra mille! Vad nice! Vad glad! Nej, ändå. Jag sa ju jag. jag bara, får vi mellan 3,5 och 4 så... Den såldes direkt! Nu känner jag att jag la upp den lite för billigt kanske. Jag skojar bara, jag är skitnöjd. Åh, oh, den är såld! Hej då! Jag kommer sakna dig, mannen! Ja, oh, jag kommer sakna dig men vi har 7 mille på bankkontot nu, mina vänner. Vi ska gå och shoppa lite nice bilar sen. Typ den här, Mitsubishi GTO, Lego-bil Jeep Trailcat, Pagani Sonda har vi en. Mercedes försökte sälja häromdagen, någon den blev inte såld. Ford Wagon, det är väl konstigt? Jäklar okej, okay, men vi är ändå fett med stålars nu mina vänner. Vi är fett, kolla här i är ju Force Edition. Credits boostad, men jag plockar hem den så bara ja tack, klappat och klart. Jag vet inte ens vad jag har den, för jag har den så okej. Okay. Förresten, jag hoppas att det inte låter som en, en skummis. Alltså jag känner att jag börjar bli... Har de en e bara vänta Aventador? Satan vad ful! Jäklar ja! Just det, de har ju de har en spider av Aventador. Jag kommer ihåg det från Forza 5 eller vart den fanns. Men jag har, jag har en halstablett. Jag känner att det börjar bli lite, jag börjar bli lite krasslig. Alltså. Så att jag... Ja, jag tog. Jag hoppas att det låter som en, en, en riktig skummis. Varför är det någon som har lagt ett bud på 2 mille på den här? Highest speed 1,8. Varför då? SRT Demon. Oh, ja det, vänta jag tror man får den här i... Jag, jag ska kolla, jag ska kolla, jag tror jag vet varför. Det är ändå lätta 2 mille att få mil och tjäna i så fall. Jag hoppas så där är den jag tänker på. I så fall så ska vi fixa det. Okej? Okay. Mm, jag ska bara checka upp min tablett. En sån här Strepsils strep är riktigt dyra, de kostar typ 60 spänn. Alltså för så här. Okej okay, det kanske inte är så mycket. Man får rätt många. Men typ Läkerol kostar en 10 Men Strepsils kanske är lite mer seriöst. 11 miljoner startbilden, det här måste vara något fel. Winning Bid. Alltså det man, det man vill veta är... Det här, det här, kolla den här är såld för 5 mille. Jag tror att det här är någon som bara har lagt upp sin för att sin pora ska köpa den. Alltså de, de växlar pengar mellan konton. Du fattar vad jag menar. Jag tror lätt det. 1,5 på den här, det här är en barnfärg. Den kan inte kosta 1,5 alltså. Det här är en riktigt fet uh, Alfa dock alltså. Den kommer inte bli såld. Um, Nismo GTR, nice. Highest Bid, 110 000. Clean Skills boost på den. Mm. Born fine kommer heller inte bli sålda alltså. Någon köpte den här, jag förstår dem, jag skulle också gjort det Reventon? Oh, what?! Oftare finns det en Reventon, en Force Edition, jag vill ha en sån! Vad ligger de på? Nej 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 vänta backa Search Cars, jag vill ha en sån alltså. mm. Lambo, Lambo, vart är Lambo? Jag ska inte banga, jag skulle inte banga på en sån för att vara helt ärlig uh, Lamborghini Aventador Force Edition, Aventador J, 12 16, Galardo Spider. De har en varför har jag inte köpt en det. Diablo Galardo... Har de Galardo vanlig Galardo och Galardo Spider? Lambo Huracan, Miura, Muricalaga, Reventon. Men de har Reventon Force Edition... Där! De har två Reventon! What? Hur får man dem då? Oj, 1,4 bio. de är inte jätte... De är inte jättejättedyra. Jätte, Alltså när Eventon släpptes så tyckte jag den var skitfet. Jag vet inte vad jag tycker i dagsläget. Jag ska kolla. Det här var innan Aventador fanns så då var det här verkligen så här ett steg upp från Murky Lago. Ah, alltså den är ju snygg. Men jag vet hur många det finns. Det finns typ 17 stycken såna i världen tror jag. Jo, det är 17 stycken såna här som finns. Va? De är ju... Så att, alltså grejen är. Det här ser ju... Tänk innan Aventador fanns, right. Då är den här jäkligt snygg. Det är den. För det här ser ut som en Murci fast den har... Feta mods och skit liksom. Den ser... Alltså 1,5 är inte jättedyrt. Jag är typ så inte banga på att köpa en sån här mina vänner, vad tycker ni de om det alltså? Så vi plockar hem en sån här senare Jag gillar lamporna också. Jag gillar lamporna. Jag såg någon sån här Toyota Supra på Blocket med de här lamporna. Det är svinfult. Man har en Toyota Supra så sätter man lambolampor på den. Alltså sånt fattar inte jag. Låt Supran vara Supra. Den är vacker som den är alltså. Uh, Okej, okay, så de ligger på 1,5, vad ligger en vanlig Reventon på då? Orkar vi söka det alltså? Oh, ja, vi gör det. Tyvärr alltså, tar detaljskull. Men för jag, alltså jag behöver lite mer superbilar. Och ifall det är en Force Edition, då vet ni att jag är taggad. Alltså sånt gör mig glad i själen liksom. Jag vet, är det är någonting med Force Edition. Jag gillar verkligen när det är en Force Edition. Veneno? Just det, de har den också. Det är så många konstiga bilar, såhär supersnabba bilar de måste köpa. Uh, Oj oh, jäklar, Startbil 500. Så den en vanlig Reventon är inte alls det De ligger liksom på... Eller för sig, som en halv mille billigare är då. Kan man säga. Eller hur? De andra 1,5 ligger på 950 typ. Men jag vill inte ha en vanlig, man vill ju ha en Force Edition. Alltså, det är värt det. Med tanke på att det var credits boost också, så att om man kör i mycket kommer man känna igen de här 500 000 på nolltid. Alltså. Utan problem. Så att... Ja, ähm, nej, jag skulle lätt säga... Skaffa... Skaffa Force Edition. Ja, äh, det är höst om 60 minuter, mina vänner. En timme kvar till hösten i Forza. Det blir spännande. Det jag vill kolla är rewards. Det finns någonstans. Jag ska kolla vart den är. Är det här? Är det här? Skillstreak? Jag vill se... Där är Jim 10 fokus. Är det Drift Club? Det är någon av de här som är... Drift Club? Kan det vara det Som är den här dodgen. Nej, där är forward, men Jag tror det är det. Jag tror faktiskt det är det. Stunt driver här kanske. Kolla Dodge SRT Demon Det är den som såldes för typ 2-3 mille Och den kan man fett lätt få om man går upp 10 Det är ju skitlätt! Alltså om man är bra på Forza så är det inget svårt alls Alltså det är jättelätt om man är bra på Forza Tier 10 är på Stuntdriver hm, Det där ska vi kolla in alltså, det där ska vi lätt kolla in mina vänner stunt Driver är den här då. Jag, har sex, jag har bara klart två kapitel så jag har inte kört den så mycket Men det ska vi börja göra alltså, det ska vi lätt börja göra mina vänner, tack så jättemycket för att ni kollade på avsnittet Vi syns och hörs i nästa uh, Som sagt, köp, köp, en, köp en Ford Crown Victoria Sälj den till mig, jag vill ha en Jag saknar min alltså. Rest in peace det Den var asnice, awesome. gillar Tack för att ni kollade, Det är fett taggad På nästa avsnitt när på mer roliga grejer Så alltså. Det blir avsnitt. asnice Tja då